Minns du Sasha Rickardsson? Ja. Jag älskade henne. Jag med. Jag börjar tänka på henne nu i och med att det börjar bli höst. Eller är det är höst. Mm. Hennes Yankee Candle House. De där tror jag att jag inte kollade på. Faktiskt. Det var inte säkert de enda videorna jag inte kollade på henne. Nej, men jag tyckte de var så mysiga. Hon köpte så mycket olika ljus. Och jag kommer ihåg att jag ville ha. Jag skojar, jag har säkert sett dem. Jag kommer bara inte ihåg det. Men jag minns på att hon var så mysig att kolla på. Hon var jättemysig att kolla på. Jag älskade verkligen hennes bara så klädeshals också sen. Nej, men allting med typ så Get Ready With Me och sånt där. Nej, men alltså hon var ju underbar. Så tråkigt att hon inte gör längre. Nej, jag tror inte hon gör det. Hon flyktade ju till USA. Ah. Och då var man ju så avundsjuk. Ja, alltså hennes hus. What the fuck? Mm. Alltså, galet. Jag var så avundsjuk. Jag också. Men aldrig glömd faktiskt. Nej. Alltså, otroligt. Jag kommer ihåg att jag var så ledsen att hon började prata engelska istället. Ja. Det blev så här, jag tyckte att det förstörde liksom. Jag älskar hennes röst och du vet när hon pratade på hennes dialekt och så. Ja, men hon har jättemysig röst och dialekt. Jag får upp henne på TikTok ibland. Mm, men det tror jag också har fått faktiskt. Jag tror hon bor kvar i USA och liksom kör sitt där. Mm. Ja. Ja, kul för henne. Mm. Jag skulle verkligen vilja se på de där Yankee Candle halsen. Men har hon inte kvar dem då? Fatta mysigt. Säkert, men jag hade velat sett nu. Nya, alltså, såklart är det inte samma sak. Ja, undrar dock om man hade uppskattat en sån video lika mycket idag. Jag vet inte. Jag säkert inte. Men då, det var så jäkla mysigt, minns jag. Jag vet, men det var så enkelt med YouTube förut. Man kunde såhär, mina Victoria's Secret. Ja, alltså allting var såhär lätt bara. Mm. Men, nu är det en hel filmproduktion typ. Ja, exakt. Mm. Det är det som behövs. Ja. Idag. Om man ska komma någon gång. Jo, ja. Vi har ändrat lite uppsättning av våran inspelningsplats här på den. Vi sitter nu i soffan. Så att vi hoppas att ljudet är bra för att vi sitter och håller i mickarna nu istället för att ha dem på stativ. Så att vi hoppas verkligen att det låter bra och så. Ja, annars så ber vi om ursäkt. Ja, då får vi lösa det på något annat sätt till nästa gång. Ja. Men jag tyckte det var mysigt att vi sitter i soffan så här. Verkligen. Alltså det känns lite mer avslappnat och nu känner ju ni oss så bra. Eller dig på YouTube, eller generellt så kan man kanske känna dig jättebra. Ja. Men nu känner man mig lite bättre. Ja. Så det känns lite mer avslappnat att sitta så här tycker jag. Ja, men jag tycker också att bara få snacka lite. Men vi får inte glömma att säga hej och välkomna. Tillbaka till, brukar jag säga tillbaka eller säga bara hej och välkomna? Hej och välkomna tillbaka till, brukar jag hej, säga. Okej. Okay. Hej och välkomna tillbaka till Kan du relatera? Woohoo! Jag glömde säga woohoo i förra avsnittet. Åh nej, Josefin. Ja, alltså i varje avsnitt har jag gjort det och sen bara glömde jag det. Jag fattar inte varför jag glömde det. Nej. Jättekonstigt. Ja, du var inte lika tackad för avsnittet kanske. Nej, det måste vara det så. Fast jag var väl det. Ja. Har jag för mig. Ja. Ja, weird i alla fall. Weird i alla fall. Alltså jag börjar bli så otroligt trött på alla mina och Johannes kommentarer vi får på våra YouTube-videos. Mm-hmm. För att... Eller jaha, som att jag inte vet. du har ju koll. Nej, men alltså jag förstår inte vad problemet är. Nu, den nya grejen nu är att vi är stela tillsammans. Alltså att vi är så alltså det är hur många som helst som skriver hur stela vi är tillsammans och att det typ är konstigt att kolla på för att vi är så stela. Men jag fattar inte. Ja, okej. Jag tycker inte alls att vi är stela överhuvudtaget. Alltså det har aldrig någonsin varit stel stämning mellan mig och Johannes, men sen så typ förstår jag är inte jättevan vid att filma med honom och han är inte så van vid att vara med på min YouTube-kanal. Så att det blir väl kanske lite mer typ så här nervöst typ, särskilt när man har fått så mycket alltså hat som vi har fått att man blir så här lite nervös typ. Men jag skulle nog nästan säga att jag är betydligt stelare typ i min och mammas video. Typ när jag filmar med mamma än vad jag är när jag filmar med honom. Mm. Jag förstår faktiskt inte vad folk får det ifrån. Eller att folk skriver verkligen, han tycker verkligen inte om dig. Du borde inse det. Och typ, men, så här, men ursäkta, alltså, jag får all den bekräftelsen jag behöver från honom. Annars hade jag inte varit med honom. Det här. Nej, ja men alltså verkligen, jag har fått nog. Alltså jag skulle aldrig vara med honom om jag kände att att han inte tyckte om mig. Mm. Nej, alltså uppenbarligen så är ju han dig väldigt mycket bekräftelse och uppvaktning. Ja. Det gör han ju. Och det har ju även jag sett de gångerna jag har träffat er tillsammans. Ja. Så att jag tycker att det är lite märkligt. Och just det här med att ni skulle vara stela. Jag har inte sett den här videon det gäller. Nej. Men jag kan inte ens tänka mig att det skulle vara stelt mellan er. Jag tycker tvärtom att ni är väldigt avslappnade med varandra. Ja.
Jag är ju mer avslappnad med honom, alltså nu på den här korta tiden, än vad jag har varit med min ex. Ja. För att jag har aldrig varit bekväm. Ja, det skulle jag också säga. Du är mycket mer bekväm. Jag har aldrig varit bekväm tidigare med mina pojkvänner, typ. Någonsin. Nej. Nästan. För att jag har ju varit lite problem liksom sånt. Men sen så tycker jag också att det är så jäkla elakt. Alltså jag förstår att man kanske har välmening vill säga att så här, nej men han tycker inte om dig, om man verkligen tror så. Och att man kanske vill ha välmening säga det. Jag vet inte hur man har formulerat det här. Nej, exakt, de kanske har formulerat det dåligt. Vissa formulerar det fint, men de flesta formulerar det verkligen typ elakt. Ja, men för det är så här, för det första så kan man ju formulera det elakt, och det kanske är det de har gjort. Mm. Men också, det är ju elakt mot dig att säga att han tycker inte om dig. Jag vet, alltså, det är jätteelakt. Det vore ju, alltså hade du märkt att han inte tyckte om dig, nej men då hade väl inte du träffat honom. Nej, alltså, nej men verkligen. Det är ju så här, nu tar inte jag åt mig av det här eller blir särskilt ledsen, eftersom att jag mycket väl vet att han tycker om mig. Mm. Men det är väldigt, väldigt tråkigt, och det blir lite så här... typ pinsamt att folk så här går runt och tänker att han inte tycker om mig. Det blir så konstigt, som att jag typ hundar efter honom, du vet. Det blir så här, för så är inte fallet. Nej, det är verkligen inte det. Jag blir trött på det här också. Ja. Och särskilt den grejen, att han inte skulle tycka om dig, för att ni har så fel i det. Mm. Jag tycker att det är elakt mot er, ja, båda två, att säga så. Mm. Så det tycker jag, sluta. Ja. Sluta. Ja. Snälla. Mm. För att, när man blir tröttsamt. Men jag fattar ju liksom typ att vi har varit lite oklara. Alltså i början. Förut typ så, eller liksom ett tag. Och det finns ju privata skäl också till att vi har, det har varit lite oklart utåt sett. Inte mellan mig och Johannes, utan kanske vad vi har uttryckt utåt och sånt där. Och det finns liksom skäl till det, men som är privata. Mm. Men jag tycker inte att det liksom är någonting som förtjänar all den kritik vi har fått. Nej, men jag måste också säga det, att alltså jag har ju sambo. Mm. Jag lägger inte ut jättemycket på honom, jag taggar inte honom, och det är ju för att jag tycker att det är en del av mitt privatliv. Mm. Jag har haft offentliga förhållanden förut, och jag tycker att det finns anledningar till varför man kanske vill skydda en relation eller ett privatliv på ett annat sätt. Jag ska inte gå in på det. Men det jag vill komma fram till är att när jag har dejtat en kille, nu är ju inte jag lika offentlig som både du och Johannes är, men fortfarande så kanske det första man gör inte att gå ut och säga att gud, jag träffar den här människan och jag tycker om den så mycket, och jag är så kär. Alltså, det kanske inte heller, sådana stora ord kanske man inte heller säger det första man gör heller. Nej. Förstår du vad jag menar? För att man inte har kommit så långt än. Nej. Och det är ju inget konstigt. Nej. Sen så kan man ju formulera sig dåligt, och det vet ju Johannes om att han har gjort där i en specifik video. Ja. Det blev ju tokigt. För det blev väldigt tokigt. Det blev väldigt tokigt, för då hade ni kommit längre. Men generellt sett så känns det som att redan innan det så var folk på er med att... Ja, vad är ni? Ni har ju dejtat så här länge nu, är inte ni tillsammans? Ja, det är så här, ni får ju följa dem, eller er, för att ni är offentliga personer. Men man kanske liksom inte... Nej, men låt oss vara så. Det finns ju skäl till varför vi har tagit det i den takten vi har gjort. Eller kanske inte blivit tillsammans bara sådär direkt. Mm. Och det är ingenting som jag kan sitta och prata om här nu. För att det är väldigt privat och fler personer inblandade och typ sånt här. Ja. Som du vet, det blir bara så här... Man ska inte ens behöva förklara sig. Det viktiga är att vi mår bra tillsammans och har det bra tillsammans. Och sen, det spelar väl ingen roll. Men jag har ju sagt det också, blir vi tillsammans så är det ingen skillnad. Vi är ju som att vi är tillsammans. Mm. Bara att vi har inte sagt att vi är tillsammans än av skäl. Nu lämnar vi det. Tack och hej. Brukar du handla på Shein? Säger du Shein eller säger du Shein eller vad säger du? Shein, säger jag. Det gör jag också. Ja. Men det var ju för att det hette SheInside förut. SheInside? SheInside. Jaha, gjorde det? Ja. Så att sen förkortade de det till Shein. Okej. Så att, ja. Nej, men jag brukar inte handla där, nej. Nej. Men jag gjorde det förut. Du har gjort några hals där för, liksom. Precis. Så. Det var för att folk verkligen ville se det. Men sen så fick jag ju så mycket hat. det blev ju världens hatgrej sen. Ja. Vi började köpte alla och sen köpte ingen. Ja. Nej, men i vilket fall...
så har jag sett på TikTok att folk har jämfört när de har köpt grejer på Nelly, var det va? Det var inte Sara. Jag vet att det är Sara i alla fall. Har jag hört om. Det kanske var Sara. Ja, det var inte Nelly. Det känns... Nej, fast det skulle inte förvåna mig om det är Nelly också. För jag tror att jag kan ha sett något. Alltså, jag kan inte säga det kanske. Nej, jag vet. Alltså, jag kan nog se på många sidor egentligen. Det känns som att det här har man ju sett på. Ja, för men, var, jag reagerade på en gång. Jag var inne på Shein och kollade efter någonting. Typ så här Heatless Curls grejer. Typ, tänkte om de hade något bra. För normal hade ju inte. Och jag kollade runt överallt eftersom det där. Och då kom det upp en tröja i alla fall. Som jag bara, men fan, en sån här har ju jag från Nelly. Typ. Ja. Men jag har ju inte beställt hem och jämfört skillnaden. Men jag fick i alla fall upp en TikTok när det var en tjej som hade jämfört Shein och Sara, tror jag att det var. Och enligt henne så såg de precis likadana ut. Mm. Kändes likadana och liksom... Alltså verkligen helt likadana. Ja. Är inte det... Det är helt sjukt. Och för det här har jag också hört, jag fick reda på det här av en vän i somras. Och det finns ju tydligen typ en, alltså man, det är typ som en liten kod. Eller ett namn. Det är ett annat märke på de här kläderna. Mm-hmm. Som man kan söka på Shein. Och då kommer det upp massa Sara-kläder då. Va? Ja, som finns på Sara. Så att, jag vet ju inte om det här stämmer att de är därifrån. Men det... Jag har ju verkligen också hört att det är samma kvalitet. Min kompis hade då köpt några sådana kläder. Mm. Och det var verkligen, alltså det här är ju Sara-kläder. Men mycket billigare då. Ja, exakt. Att Sara är ju mycket dyrare än vad Shein är. Ja. Det som också blir lite komiskt, det är att man verkligen så bojkottar Shein. Ja. Men Sara köper samma typer, alltså de har köper ju en kläder därifrån. Alltså om det är så är det ganska sjukt. Mm. Ja, men det där har jag ju också ändå hört, alltså när folk typ försvarar. Så är det ju det folk säger, men det blir ju, alltså man handlar ju fortfarande på Sara men inte på Shein, och att det är fast fashion, alltså alla såna här exakt. Billiga alltså, märken, det är inte bra arbetsförhållanden typ och så. Nej, men det känns ju som att så här, alla får ju in sina kläder någonstans ifrån, och alla, alltså butiker som vi har här i Stockholm exempelvis, det är ju inte så att alla de kläderna görs i någon fin butik i Sverige med bra arbetsförhållanden. Nej, utan exakt. De kommer ju från andra ställen, andra länder, och där det kanske inte är lika bra arbetsförhållanden. Precis. Så det där är ju rätt sjukt ändå. Ja, det är. Ja, när jag fick en funderare på om man, vad man ska göra, om man ska börja handla på Shein igen. Nej. Ja, men jag vet inte, alltså, det spelar typ ingen roll, känner jag. Alltså, bara, inte, men grejen är, jag köpte ju några grejer från Shein nu, var det 2 år sedan, eller när var det man köpte. Mm. Och jag har ju fått hem grejer därifrån som inte alls är... Jag vet, nice. Jag alltså med. Verkligen dåligt kvalitet. Det är ju därför jag slutade handla där, för att det blev aldrig bra. Nej, så att det är inte så att man känner att man vill göra det ändå. Nej. Men det är ju sjukt om man skulle hitta någonting på Zara och bara, den finns på Shein för 200 kronor. Ja, då köper man den där, för fan. Ja, det lär man göra. Men vem orkar kolla det? Inte jag kanske. Ja, men... nej, jag hade typ inte gjort det. Ja, men märkligt i alla fall. På tal om kläder. Så att nu börjar det ju bli verkligen, alltså, kallt. Nu börjar till och med, du har ju känt det för ett tag. Men jag, igår tog jag upp mina sådana tjocktröjor och höstjackor från förrådet. För jag tänkte att jag skulle då hänga in dem i garderoben, och så skulle jag rensa bort lite sommarkläder då som jag kan ta ner. Så att jag får en plats för de tjocktröjorna, sant? Så att då tänkte jag att, men gud vilken bra idé att jag kör live på TikTok medan jag gör det här. Så jag startade en live och känner hur liksom sakta bara min energi, typ hela dagen har jag varit skittaggad på dagen, jätteglad, men här så börjar jag känna hur jag börjar typ dippa liksom, och jag har inte känt det på flera, alltså på ett år typ i alla fall, att jag har känt så här att jag börjar må lite dåligt, få lite små ångest, jag fattar inte var det kommer ifrån, men det var som att all min så här motivation bara, vet, försvann så. Och så märker jag liksom när jag håller på och typ pratar, jag håller på och kollar på kommentarer samtidigt som jag då ska hänga in kläderna. Så att jag vet inte om någonting blir för mycket, men jag får liksom väldigt svårt att typ andas. Jag kan knappt liksom prata och få fram ord för att jag blir så andfådd. Liksom kan inte, men jag kan typ inte riktigt andas ordentligt så. Och sen då så jag känner bara, nej men jag måste stänga av den här liven. Jag vet inte vad som händer nu. Jag fick sån, bara kände verkligen ångesten i mig. Och blev verkligen att må så dåligt, och hur hela, alltså mitt... Allting bara, det blev typ svart för mig. Alltså det blev så, livet blev så mörkt. Och jag tappade all liksom livslust typ.
Mm, det var så illa liksom. Ja, så att jag stänger av liven och bara, men jag kommer tillbaka om en stund. För då har jag planerat att jag ska köra så här live med en kompis. Sån här match, typ man kan köra mot varandra. Jag har aldrig gjort det innan, så jag skulle köra det för första gången. Var väldigt taggad på det. Hon ringer upp mig och såg ju då att jag hade varit live, men sen att jag i slutet var live. Så att då berättade jag för henne att jag, någonting hände. Men så att det blev lite bättre när jag pratade med henne. Och sen så startade jag upp min live igen då. Och då var det, alla skrev till mig att det är en panikångestattack. Mm. Och jag bara, ah, jo, alltså det var det nog fan. Liksom, det måste ju ha varit det, för det var helt sjukt. Men jag har ju inte känt det, jag har ju inte fått en panikångestattack på flera år. Nej. Liksom. Så jag var inte alls beredd på det. Jag blev verkligen såhär, what the fuck är det som händer? Mm. Det var så konstigt och så obehagligt, verkligen. Så jag har ju varit jätterädd sen resten av kvällen. Jag blev ändå att må mycket, mycket bättre. Och jag åkte och sov hos Johannes sen, så att det var väldigt skönt att jag fick liksom vara med honom. Att jag inte var ensam och så. Men sen lite idag har jag typ så här känt att jag bara är så här rädd för att det ska hända igen. Men jag mår jättebra och jag är jätteglad nu. Men jag har varit så rädd bara att det ska hända igen, för det var så obehagligt. Ja, alltså jag förstår det. Men det är ju... Vi pratade ju om det lite innan, vad det kan bero på. Mm. Om du var stressad eller om det var... Alltså så här, för det är ju inte en normal situation att rensa kläder samtidigt som flera hundra människor kollar på. Mm. Och även om det är någonting som man så här medvetet går in i en live, så kan det ju fortfarande undermedvetet bli jobbigt. Mm. Eller en stress på faktor att folk liksom ser dig i någonting som är... För rensa kläder är någonting som du brukar göra när du mår väldigt bra. Ja. Och myser runt lite för dig själv. Ja. Och sen så kommer folk in och inkräktar där för att du har tillåtit dem. Men undermedvetet så blir det påfrestande. Alltså jag vet inte, men det känns bara som att det verkligen kan vara alltså psykologiskt, för att det inte är en normal situation typ. Ja, det måste vara det, för det är ju ingenting så här som har hänt eller någonting jag mår dåligt över eller som jag tänker på eller något, utan jag bara blev verkligen att tappa, alltså all livslusten bara försvann liksom, och jag fick verkligen svårt att andas. Jättekonstigt. So that's weird, men shit happens. Ja, men det var ju skönt att det blev bättre sen mot kvällen, att du liksom inte, tack och lov, var kvar i det där. Mm. Ja, vi får hoppas att det inte händer igen. Ja, ja verkligen. Ja. För jag blev verkligen så här, usch, nej, jag orkar inte så här att må dåligt igen. För det var ju ändå typ 2 år sedan kanske jag mådde så. Mm. Liksom, och vi kunde få så ibland. Liksom. Så att jag vill inte... Men det är ju väldigt, alltså så här, när man har live så, det är så många som är inne och kollar. Alltså det är ju så mycket som inte går att kontrollera. Ja. Alltså man hinner ju inte läsa alla kommentarer. Vad som är positivt, vad som är negativt, vad folk skriver om en. Om det blir en diskussion i kommentarsfältet. Alltså det är ju inte, alltså det är ju en, ja vad ska man säga, en onormal situation. Ja. Eller du förstår vad jag menar, inte onormal men udda. Alltså det händer ju inte, det hör ju inte till vanligheterna att man har så många som kollar på sig liksom. Nej, exakt. Så. Ja, någonting måste det ha varit bara. Mm. Who knows? Who knows? Har du sett grejen om Nordic Invasion på TikTok? Mm. Jag tänkte också att vi kanske skulle säga något om det. Ja, jag kan slänga in ett... klippet här för er som lyssnar och kollar. Hur många sexställningar kan du göra på en minut? Det är en av tävlingarna på Nordic Invasions partybåter i Magaluf. För det är väldigt skeva saker man ska göra. Inga telefoner är tillåtna, ner med telefon. Svenska studenter vittnar om förnedringstävlingar där ett av priserna är 2 minuter på en toalett. Vem vill gå in 2 minuter på någon sunkig toa liksom och typ bli hetsad till att liksom ligga med någon? Nordic Invasion har en annan bild av tävlingarna. Allting är ju frivilligt givetvis. Alltså det är ingen som tvingas till någonting. Jag som liksom åskådare såg att det var inte liksom, man kunde liksom inte dra sig ur direkt. Jag hade inte velat själv på en toa med en kille när båda är fulla. Och det är liksom den stämningen där. Ja, jag tyckte det var helt galet. Men jag blev inte förvånad. Nej, alltså jag såg också att Aftonbladet, vad det var. De skrev ju att vissa av dem som de har pratat med säger att de här att festbåten var det absolut roligaste med hela upplevelsen. Vissa så gillar ju sånt. Ja, det är ju alltid 2 sidor av ett mynt, kan vi ju säga. Men det är ju helt sjukt ändå, eller så här, det känns typ inte helt konstigt att vissa har den här bilden av det. Nej, det förvånar mig inte, som sagt. Nej. Liksom. Men det som är lite komiskt är ju att Nordic Invasion har jag ju samarbetat med förut. Ja. Och de bad mig för ett litet tag sedan att ta bort alla mina bilder typ där jag har taggat dem. Typ ta bort alla taggar jag har gjort någonsin med dem. Ja. För att jag har OnlyFans, för att de inte vill associera sig med OnlyFans. Och sen höll de på med såna här grejer som det hade varit på den här båten typ. Ja, förnedringstävlingar och vinn 2 minuter på toaletten. Men de vill inte liksom att jag ska tagga
dem i inlägg. Ja, alltså det här är ju betydligt värre. Att du taggar dem i ett inlägg har ju ingenting med OnlyFans att göra, för det första. Nej, men exakt. Och sen... Men jag tycker så här, att det är ju... Alltså självklart är det väldigt mycket ungdomar på en och samma plats där det är tänkt att man ska festa och alkohol är inblandat. Då är det ju ofrånkomligt att det förekommer hets och grupptryck och kanske känslan av att man inte vågar säga nej för att då sticker man ut eller liksom såna grejer. Så jag förstår verkligen att såna här evenemang inte är för alla. Jag hade inte... Nej. Velat det här. Jag hade tyckt att det var riktigt jobbigt att hamna i sådana situationer. Men med det sagt så hoppas man ju verkligen att de som arrangerar är väldigt noggranna med att liksom, de här ungdomarna inte bara ska ha kul. Utan att de blir väl omhändertagna. Och att de inte tvingas till någonting. Att man är noga med att kolla så att alla är med på det som sker. Ja, att de är liksom trygga och att saker och ting går rätt till. För det är ju... Det är ju det absolut viktigaste. Jag är hellre lite tråkigt men slipper bli vara med om någonting jag inte vill vara med om. Ja, såklart. Liksom. Nej, alltså jag tyckte det lite kul att jag samarbetade med dem. Då. Och jag, ja, man fick ju gratis resa, liksom lite kul. Men, och jag samarbetade även med dem under tiden jag hade OnlyFans. Ja. Men sen var det ju, alltså jag fattar inte varför de plötsligt bara ville... att jag skulle ta bort alla tankar. Men när jag tror att de här spekulationerna kring Nordic Invasion börjar komma, jag tänker om de kände då att så här, shit, vi kan inte associeras med OnlyFans och sådana här grejer. För att, på grund av typ något sånt här. Att det började sprida sådana rykten. Jag har ingen aning. Alltså, när var den här TikToken lös ut? Det var ju bara någon vecka sedan eller något, va? Ja, det var bara någon vecka sedan, tror jag. Ja, för jag har inte hört om det, tror jag, innan att någonting så här dumt om det. Alltså, vi kan ju nämna att vi var ju på en Nordic Invasion arrangerad resa ihop. Det var vi. Ja, men grejen är att vi har ju typ ingen erfarenhet ändå, för att vi var ju aldrig med på de här arrangerande festerna med ungdomarna som åkte dit. Det var ju jag sen. Jag var ju i Rhodos. Och då var jag på någon sån här poolfest. Hur var det då? Hur tyckte du? Vad var upplevelsen? Alltså, det var ju väldigt grisigt typ bara. Alltså, såhär, och jag kommer ihåg att folk såhär, det var en poolen då, den här som vi hade då, det var en poolfest, och att folk kallade den här poolen klamydiapoolen. Nej, men fy. Typ och sånt, för att folk knullade i den, alltså såhär, och alltså det var typ knull i den, alltså på poolfesten. Inte vad jag såg, men att det, folk pratade verkligen om det, och att där du vill inte bada, där folk gör så äckliga grejer i poolen och sånt. Men mer än så var det ingenting. Alltså jag hade väl ändå ganska kul där, hör jag för mig. Men för den resan vi var på så umgicks ju vi med de som arrangerar. Ja. Och de var ju väldigt snälla mot oss väl. Ja, eller, det, alltså, det såhär, var de ju. Men, eller såhär, snälla, de accepterade ju att vi inte ville följa med på allting som egentligen vi skulle följa med på. Ja. Alltså så, och var trevliga mot oss. Men det är väldigt viktigt att de verkligen sköter om de som alltså åker på de här arrangerade resorna, att de alltså sköter det bra också. Ja, det hoppas vi att de Ja, det gör. Hoppas vi verkligen. Och att det inte händer, men jag vet inte, generellt, är det de som arrangerar de här Rhodos? Eller vart, vad är det för kryssningar som folk pratar om? Just, där det är övergrepp och grejer. Sånt, ja. Just, men jag vet inte vilka det är som arrangerar det. Men det är väl Nordic Invasion. För jag skulle ju åkt på någon kryssning med Nordic Invasion, kommer jag ihåg. Men så blev det aldrig av, jag kommer inte ihåg varför. Ja, gud, jag har typ så svagt minne av det här. Men för jag vet att Mirabelle har pratat om någon kryssning som hon åkte på. Ja, men det känns som att jag har... Så bra. Men jag har också typ fått upp på TikTok när folk berättar om så här kryssningar. Och man har hört väldigt mycket om kryssningar. Alltså typ någon... Jag tror att det är Nordic Invasion. Ja, kanske är det. Jag tror det. Men jag kan ha fel. Men ja, jag gillar inte dem på grund av att de bad mig ta bort taggarna. Så. Nej, precis. Jag tyckte det var konstigt bara. Men i vilket fall, alltså, det känns ju som att jag vet inte vad man ska säga, för att... Nej, vi hoppas att det inte, alltså, att de flesta har haft kul där i alla fall, och att det är ingen som har fått illa. Ja, verkligen. Och att ska man åka på en kryssning eller på en festresa whatsoever, oavsett vilka det är med, så alltså vänner emellan, verkligen håll i varandra och tappa inte bort varandra och kolla till varandra och
alla kanske inte ska bli för fulla. Och liksom, för det är alltid saker som händer. Och det har ju ofta inte heller med arrangören att göra. I det här fallet med Nordic Invasion pratar man ju om vissa typer av tävlingar som var förnedringstävlingar och så vidare. Men jag tänker bara generellt när man är på sådana här festresor att det är väldigt viktigt att man håller ihop. Ja, verkligen. Mm. För det kan ju hända extremt jobbiga grejer som, som man får bära med sig resten av livet. Liksom. Exakt. Alltså gud, det är ju ganska skönt tycker jag att man har tagit sig från den här 18-års gud ja. Verkligen. Ja, för det är liksom inte den typen av fest. Sen vet jag inte om vi var på så mycket sånt. Nej, någon gång, kanske ett par gånger eller sånt. Ja, men jag får ju lite ont i magen av tanken på såna här fester faktiskt. Ja. Med tanke på vad som kan hända. Och, ja, verkligen. När ens egna barn ska åka på något sånt. Liksom. Ja, ej, fy. Usch. Ja, vi hoppas att världen har kommit längre tills dess. Att det inte sånt här pågår. Typ. Men det kommer det väl antagligen göra. Ja, men det är ju där arrangörerna ska vara till för, antar jag. Mm. Man får väl se till att bli arrangör själv då. Ja. Så man kan se till att det går rätt till. Ja, men också svårt att hålla koll på 100 ungdomar. Ja, så är det ju absolut. Så att, ja, gud. Knepigt. Mycket knepigt. Men ja, som sagt, jag hoppas att ingen har fart illa. Verkligen. Jag hade typ velat åka på någon sån här grej själv, bara för att inspektera. Ja. Typ så se, typ... De kommer inte godkänna dig nu. Nej, det kommer de inte göra. Nej. Men om jag betalar, liksom, de kan ju se mitt namn, men skitsamma. Det gör väl ingenting om jag betalar så. Får du åka på en sån här resa eftersom du är OnlyFans? Det är frågan. Mm. För att absolut, när vi gjorde samarbetet, att, alltså att de då ville jag skulle ta bort taggarna. Men om jag betalar själv och åker dit och taggar dem, undrar vad de hade gjort då? Mm. Nej, men alltså, jag hade typ velat göra det. Jag vill dock inte supporta dem, men ändå hade jag velat göra det. Och jag vill se vad det är som pågår på de här festerna. Ja. Och typ gå lite nykter, liksom. Ja. Och bara inspektera. Ska vi? Jag vet inte om jag vågar det. Nej, jag kör. Jag vill inte sätta min fot på en sån plats, tror jag. Nej, men jag hade typ velat göra det. Jag vill typ sätta dit dem. Ja, men du kan ta med dig han som... inspekterar allt möjligt. Han som inspekterar intimismi och vad heter han, den här mannen. Jag vet inte. Som åker och inspekterar olika ställen och köttföretag. Och jaha, så här, kollar produktionerna aning. Och arbetsförhållandena. Och liksom. Nej, jag vet inte. Men jag kan väl ta med mig han. Mm. Det blir jättebra. Men nu blir det kanske lite taskigt. Jag ska sätta dit dem. Jag vet ju inte om det här stämmer helt och hållet. De kanske är skitbra. Så. Ja. Men man har ju bara hört många rykten. Och, ja, men alltså som sagt, jag tror också att det är... Alltså som arrangör så ska man göra sitt yttersta för att se till att det inte händer saker som inte ska hända. Och att alla verkligen känner sig trygga. Mm. Men jag tror också att det är ganska ofrånkomligt när det är så mycket ungdomar som är på en och samma plats och som hetsar varandra. Ja. Och det blir grupptryck i sig. Men det är just därför en arrangör... måste verkligen, verkligen, verkligen trycka på tryggheten. I det här avsnittet så har vi faktiskt inte ett problem. Mm. Men däremot så har vi fått flera stycken som har skrivit om... Ja, men typ att man känner en press på att man ska... Hur ska man förklara? Ha en massa grejer. Och ja, alltså att det blir... Ja, men saker som influencers... blir att framställa som att det är normalt, men saker som egentligen inte är normalt för en vanlig person som inte är en influencer typ. Ja, och att det blir att man jämför sig mycket med influencers. Ja, precis. Och jag förstår att det är väldigt kanske, alltså man kan inte må bra av det. Nej, men det är också så att det är många som köper mer än vad man kanske har råd med. Alltså även de som inte är influencers. Mm. Vi lever ju i ett konsumtionssamhälle idag. Ja. Där man köper väldigt mycket och det ser ut som att man har det väldigt gott ställt. Och alla har ju precis, inte... för det är ju det man vill typ förmedla på sociala medier. Alltid. Mm. Att det ska alltid se så bra ut och lyxigt ut, typ, känns det som. Ja. Och det här är faktiskt någonting jag själv typ har tänkt på väldigt mycket. För att jag kan ju verkligen typ... För jag vet ju att jag lever ju verkligen lyxliv. Mm. Jag vet ju verkligen att jag gör det. Och jag är så otroligt tacksam över att jag kan leva på det sättet jag gör. Mm. Men jag förstår ju att det är ju inte normalt att ha så många fina väskor som jag har. Och köpa nya väskor hela tiden. Nej. Och att kunna liksom bestämma exakt själv vad jag vill göra om dagarna.
när jag vill vakna. Nu kan jag inte riktigt det här, för jag har ju Millie som ska på dagis och sånt där på morgonen. Jag har ju rutiner, men jag kan ju verkligen ta ledigt när jag vill. Jag kan åka på resor när jag vill, och ofta liksom. Och jag lagar ju aldrig mat. Jag köper ju alltid mat på, alltså beställa hem med typ Foodora, liksom Bolt och så. Eller gå ut och äta på restaurang. Alltså det är ju inte normalt bara. Verkligen, jag känner ingen annan som gör, lever som jag gör. Det är ju så mycket man vill säga kring det här, så man vet ju inte ens vart man ska börja. Nej, ja, nej, men jag förstår ju att det blir att man jämför sig när det är det man ser. Men de man följer på sociala medier visar upp den bilden av ett sånt liv. Och ja, då blir det ju att... Men det är också det många man... som tar efter det. Alltså ja, kan jag tänka. Ja, för man tror att det är normalt. De pengarna. Ja, exakt. Man lägger typ alla sina pengar på att det ska se bra ut. Ja. Precis. Jag kan tänka mig att det är svårt för föräldrar. Mm. När vi var små så handlade det om Odd Molly-koftor och Johnny Bulls typ. Ja. Och idag handlar det om Gucci och Chanel. Ja. Så, och det var ju jobbigt för föräldrar redan då, att barnen kommer hem och säger att alla i min klass har det här. Mm. Men det är ju verkligen inte normalt. Nej. Alltså det hör ju verkligen inte till vanligheterna att ens föräldrar köper en Gucci-väska till sitt barn. Liksom. Eller märkeskläder eller senaste iPhone-en. Liksom. Ja. Alla har ju verkligen inte de förutsättningarna att kunna göra det. Och det är inte konstigt att inte kunna göra det. Det är ju mer konstigt att kunna göra det. Exakt. Och det är väldigt viktigt. Men det blir så problematiskt bara att samhället ser ut så här. Och ja, att man pressar på varandra. Man tappar lite värdet av pengar på något sätt, kan jag tycka också. Ja, ja, men exakt. Det blir man så. Tänker att så här, ja, men jag, alltså där, också med sådana här saker, att äta på restaurang, gå ut och festa varje helg. Alltså här i Stockholm, det är svindyrt. Alltså så här, alla har inte råd med det. Nej. Men folk gör det ändå. Alltså det känns ju verkligen så. Ja. Och sen alla väntar till övning, för då har man pengar och då bränner man dem på en utfäll. Ja, men exakt. Alltså... Ja, och jag har ju sagt det någon gång innan också, typ att jag har haft vänner som det känns som att de hittar på framför mig. Typ att de vet att jag har liksom väskor och grejer, och att de kan så här hitta på lite att det ska låta som att de också typ har det. För att jag skiter fullständigt i vad andra har för kläder. Det spelar verkligen ingen roll för mig. Jag skiter i hur mycket pengar någon annan har. Jag är ju inte vän med någon på grund av pengar, eller typ att jag tycker inte att liksom, om någon bättre bara för att den personen också köper dyra väskor. Liksom. Nej. Så är det ju inte. Nej, men, och jag kan ju känna igen mig själv i att man alltså, är påverkad av den här konsumtionen som sociala medier har fått en tro är normal. Alltså, en vanlig grej för mig i alla fall är när det kommer till outfits. Mm. Att man vill ha nya outfits varenda dag och kan aldrig återanvända en outfit. Kan aldrig återanvända en tröja eller ett par skor. Typ. Ja. Alltså det är ju helt sjukt. Och det är ju sån extrem miljöförstöring också. Mm-hmm. Inte för att så här, ja, nej men det är ju det. Nej men precis. Jag har ju verkligen haft det problemet typ så här förut, att när jag typ festade lite så hade jag bara så här, okej, har jag varit ute i den här klänningen, då vill inte jag gå ut i den igen. Inte på några månader i alla fall. Ja. Liksom att det var lite så. Det var dock ingenting jag pratade och sa, tror jag, på offentligt. Nej. Men jag och mina vänner har ju kunnat prata om såna här grejer. Att så här, kan jag verkligen ha den här klänningen? Jag hade den för 2 veckor sedan eller 1 månad sedan. Och man bara, alltså, självklart kan du ha det. Det sjuka är ju att det finns ju ingen... Alltså, man tänker ju på det själv, men det finns ju ingen som ser det när man är ute och bara, den där klänningen hade hon på sig förra gången. Nej, det är ingen som kommer ihåg det. Världen kretsar inte kring en själv. Alltså, det är inte så. Det är inte normalt att ha... Alltså, ny outfit för varenda gång man ska gå ut. Alltså när jag gick i skolan typ så var det ändå att man hade samma outfit. I alla fall när jag var liten, då var det så här, den här kan jag ha 2 dagar i rad. Ja, liksom. Ja, så var det ju. Ja, så... Man hade ju typ samma kläder 2-3 dagar i rad innan man böt. Ja. Det finns ju inte på tal om idag. Nej. Utan det ska vara en ny outfit varje dag, och den ska vara snygg och det ska vara... Ja, men verkligen. Men jag vet inte. Jag kan känna också typ att man blir lite fart. Blind, alltså så. Utifrån, du är ju min närmsta vän. Mm. Och du har ju jättemycket märkesväskor och kläder, och du åker utomlands och liksom så. Mm. Och det är ju ingenting som påverkar mig negativt. Mm. Men jag tror att det ändå påverkar en lite grann i att så här... Undermedvetet. Ja, undermedvetet att
man tänker att så här, ja, men jag har råd att köpa en väska. Eller så här, ja. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, och sen kanske jag har det också, men inte i den utsträckningen som du har. Lät det här konstigt? Nej. För jag menar inte det på ett negativt gentemot dig. För nej, alltså, det så här, förstod jag. Jag är ju väldigt medveten om att du är väldigt framgångsrik och har väldigt mycket pengar. Så det är inget negativt jag känner i det. Men jag tror att när man lever så tätt in på människor som har väldigt mycket pengar, så blir det nästan som att jag själv... Jag blir lite blind. Ja, eller jag är ju inte det. Jag är väldigt ekonomisk. Ja. Men däremot så tycker jag ju att... Men jag är väldigt mån om att jag ska tjäna mycket pengar. Att jag ska hitta nya affärsidéer. Att jag ska sälja och få mer provision. Att jag jobbar ju hela tiden för att tjäna så mycket pengar som bara möjligt. Ja. Typ. Men sån har jag alltid varit. Men jag tror att... och det kan ju också vara en positiv grej. Ja, att, ja. Alltså förstår du vad jag menar? Att man är driven. Ja, om man umgås med människor som man ser upp till och vill ha någonting som de har, så jobbar man mer åt det hållet. Typ. Mm. Så det är ju en bra grej. Ja. Men jag tror att... Ja, jag vet inte. Vad jag ska med det. Men jag kan ju också tänka mig att det blir så... Nu, vi säger att jag hade jobbat liksom varje dag på ett vanligt jobb från liksom 7-4 typ. Mm. Och så har man en kompis som mig. Och man själv kanske inte tjänar... Liksom, man kan inte köpa såna här väskor och liksom allt det här. Eller gå ut och äta på restaurang och liksom så. Jag tror nog att jag hade... Man, det är lätt kanske att man undermedvetet ändå blir att... Man jämför sig då. Och ser att den här personen har det så bra. Och man vill själv ha det så. Men man sitt egna liv är så långt ifrån det. Att det kan ju på något sätt måste kanske vara jobbigt. Liksom, förstår du vad jag menar? Eller ja, låter det men jag tror verkligen det. Men jag tror... Jag vet inte, jag tycker själv inte att jag jämför mig så mycket. Nej, men jag tror särskilt om man... Men det där blir egentligen också exempel, förlåt. Men istället för att ta exempel som en kompis, alltså nu det är bättre att ta det här exemplet som fler kanske kan relatera till. Alltså man kollar på sociala medier då, influencers, man jämför sig då med en influencer som har det så, och så känner man själv att gud, den här personens liv är så mycket bättre, eller typ har det bättre. Jag vill också typ så kunna jobba hemifrån eller fritt typ, och kunna gå på någon dyr restaurang på lunchen, men så måste man jobba på sitt jobb som man kanske inte trivs jättemycket med hela dagarna. Alltså förstår du vad jag menar, att det blir att man ju då känner att man har det man har hela tiden strävar, eller man önskar att man hade någonting annat som man inte har. Det blir jobbigt. Ja, och särskilt, alla kommer ju från olika förutsättningar. Mm. Så det är ju klart att vissa jämför ju sig mer och mår sämre över det här än vad andra gör. Alltså, och vissa är medvetna om att det inte är normalt. Att så många influencers lever. Jag kom på nu lite mer hur jag kanske menar att det har påverkat mig. Och då tänker jag typ så här, innan jag köpte min första märkesväska så hade ju du flera stycken. Mm. Och det var inte så att det påverkade, alltså så här, det var ingenting negativt. Det vill jag verkligen säga. Så det var verkligen ingenting negativt. Men man får ju ändå upp ett intresse. Att så här, gud vad fina väskor. Ja. Och jag vill också ha de här väskorna. Ja. Då är jag ändå en person som har kunnat köpa någon väska som jag vill ha. Mm. Så. Men det finns ju, det är ju inte vanligt, alltså det är ju inte normalt att ha en enda märkesväska egentligen. Nej. Men det blir ju mer och mer normaliserat ju mer man har det runt omkring sig. Mm. Men det kanske också gör att man jobbar hårdare för att nå dit, jag vet inte. Ja, det kan ju också vara en motivation. Liksom. Ja. Ja, i alla fall hörni, tänk på att det inte är normalt och jämför er inte med någon, ja. Och materiella ting är verkligen så här det sista man ska jämföra sig med. För det är ju verkligen inte viktigt. Jag förstår mer om man jämför sig med att så här, nej men influencers kan jobba lite som de vill, typ. Mm. Det är för sig att många önskar. Ja, det finns ju många som önskar, men alltså jag vet inte. Det är så svårt det här, tycker jag. Alltså Ja. För vi förstår ju verkligen problematiken och ser den, även om det kan tyckas vara dubbelmoral att, alltså både att du och jag sitter och pratar om att det är inte normalt, och sen sitter vi båda här med de grejerna vi har. Jag tänkte inte ens på det, att det kommer folk garanterat säkert säga. Men jag tycker bara det är viktigt att säga det, att det inte är normalt och att jämföra det inte. Ja, det kanske är särskilt viktigt att höra det från sådana som har
som lever det livet. Ja. Liksom. Att, alltså för det är inte normalt. Nej. Det är inte det alls. Det var det. Det var det. Vi tar den här avrundar detta avsnitt. Ja. Mm. Så tack så mycket för att ni är, fortsätter att lyssna på oss. Mm. Det uppskattas så mycket. Ja, verkligen. Glöm inte att vi har två avsnitt ute på Void också. Ja, just det. Precis. Som ni kan kika på om kolla ni inte på. Har gjort än. Vi kan länka, ni som kollar på YouTube, vi länkar här. Och kan du relatera 50, ger er 50% rabatt första månaden. Mm, till nya användare. Så jag går in och kika på det. Det är då mitt Psycho X. De är lite, vi kan ju säga bara lite varning för känsliga tittare. För ja. Det är rätt grova grejer vi pratar om. Mm. Men ja, nu måste vi skynda oss iväg och hämta Mille på dagis här. Ja. Så att vi ses nästa vecka. Det gör vi. Ta hand om er. Ja, ha det så bra. Puss. Puss, puss. Hej.